Idag är en glädjens dag när vi får fira att vi möter framtiden här i Södertälje. Invigning på nya Södertälje sjukhus, Patrik Emanuelsson. Känslan hos dig? Ja, en väldigt positiv känsla. Bra arrangemang, väldigt många besökare. Alla är positiva och jättekul. Och det är klart att det är en extra stolthet också att få representera Locum efter ett sånt här framgångsrikt projekt som vi har haft också. Ja, vad är det som har gjort att det här har blivit så bra då? Alltså jag tror att det handlar om professionell kompetens på vår sida, hos vår leverantör Skanska och sjukhuset också. Man har ju en fantastisk tajt relation med sjukhuset också som gör att det har blivit så lyckat. Du som har gått med landstingsråden och prinsessan Sofia, vad säger de om det här? Ja, nej, men det är ju, merparten är ju väldigt positiva hela tiden, men framförallt har det varit ett väldigt stort intresse av att fråga om olika verksamheterna och hur ny teknik fungerar och så vidare. Det här projektet har varit exceptionellt bra och det känns väldigt bra att det är den första i raden, att vi tar med oss den här positiva känslan och kan dra väldigt mycket erfarenheter till de andra projekten. Så att det är väl både en glädje att få vara här, men framförallt också en lättnad att vi är färdiga med ett steg i den långa raden av projekt nu som vi ska leverera.